Jag står här med Rickard Söderberg. Ja. Hur är läget? Nej, men alltså, det är en sån fantastisk dag. Det är så mycket kärlek, det är så mycket lust, det är så mycket glädje, det är så mycket politik här. Ja. Ja. Hur länge har du varit här då? Ja, jag har varit här, jag har taggat sedan tidigt i morse så jag är helt... Och nu... Genom att krama så många överhuvudtaget kan. Då kanske vi kan ta en kram. Då börjar vi här. Ja. Happy Pride. Happy Pride. Men blir folk stressade också när du säger så att du är vegan och gluten? Ja, alla blir det. Och att jag måste ha mat hela tiden. Och du också, det är sminkpåse med dig. Åh, vad roligt. Ja, du beställer från Kim Kardashian. Ja, vad beställer du? Du var konsum. Mina sminkväxter. Men ser ni då? Ja. Och det, för att blåsa luft. Det är ögonfranstorka. Men, förlåt, jag måste bara till sminken. Ja, jo. First things first. När lärde du dig då, när du började sminka dig i trean? Nej, men... Sådär, med skuggning och sådär. Jag spelade amatörteater samtidigt. Mm. På amatörteatern så lärde man sig... contouring och lite highlight och sånt. Och då plockade jag bara med det till mellanstadiet. Mm. Vilket ju var en katastrof, förstås. Men hade du smink i skolan? Ja. Vad sa de andra barnen då? Ja, de slog mig oftast. Mm. För det... Ja, det var inte okej. Mm. Men jag lärde mig efter ett tag... Nej. Men jag lärde mig efter ett tag så här, hur man kunde lägga smink. Det var också så sjukt, det var som den värsta fetischen. Men hur jag kunde lägga smink utan att det skulle synas så mycket. Jag vill liksom bara... Mm. Man bara tog lite så här. När var första gången, om du då hoppar från då, mellanstadiet, till när du första gången sminkade dig och kände att men det är nog ändå okej? Okay. Eller när du slutade slå dig? Det är ju först i vuxen, det är först när jag började på operaskolan. Mm. Så långt till. Ja, så långt till. Okay, hemskt. Ja, det tror jag. Jag undrar om det inte är annorlunda idag. Är det inte annorlunda idag? Ja, du får ta fixerspray. Ska man fixa så att tårar stannar innan? Fixa i ögonen. Man vet inte när man får mat igen ännu. Nej, nu när man ska ut där och tåga med. Ja. Utifrån den person du är och utifrån hela Pride, alla aktiviteter men också nu paraden. Vad tänker du att din närvaro gör? Eller hur tänker du att du använder din närvaro? Jag tänker att det viktigaste jag kan göra det är att när... Barbro från Åmål som gör sin första Pride för att hennes son har kommit ut. Mm. När hon kommer och vill så kramas och ta selfies, då är det där jag ska vara. Mm. Det är viktigare än att hänga med. Ja, just det. Mig. Ja, det är det faktiskt. Ja, det är mycket, mycket viktigare. Om jag gick min första parad på 90-talet här i Stockholm. Sen har jag ju gått runt om i världen och så. Och jag har genom åren, kanske mer sällan de senaste åren, men jag har ofta fått frågan aggressivt, men varför går du? Som är heterosexuell. Mm. Varför gör du det här? Och för mig är den djupa övertygelsen av att jag går för alla de som inte kan. Det är den som bär mig. Ja. För jag möter ju alla de som inte kan, som inte vågar, som också lever i vårt land. Ja, exakt. Som vet att om de är här och hamnar på byn så kommer det bli otroligt jobbigt för dem att åka hem sen. Ja. Och bara därför kan jag också gå. Så jag kan gå för den där banktjänstemannen i Kramfors. Ja, ja. Som jag vet skulle önska att han var här. Ja. Men han vågade inte i år igen. Då går jag på. Det är otroligt fint. Och jag har ju de där personerna. För jag möter ju dem på de skriver. Så du ser dem innan? Ja, jag ser dem innan. Ja. Och sen också som politiker, du vet, jag var på World Pride i Madrid förra året. Ja, hur var det? Ja, men det var ju fantastiskt. Det var ju 1 miljon människor på hela världen. Och jag var också dit några dagar innan, var med på seminarium, debatter, hade politiska möten. Mina medarbetare pressade på ministrar från Spanien att de skulle komma. Och alla sa, jo, men vi ska försöka. Och så blev alla sjuka på förra året.
Fick lite ont i halsen, var tvungen att... Nej, det är så dåligt! Ja. Och då visar man vilken makt som katolska kyrkan har där och hur man vill vinna val. Så jag var den enda ministern från inte bara hela Europa utan hela världen som gick längst fram i Pride-tåget. Inte ens någon från Spanien. Och då tänker man att Spanien är ett modernt land, medlem i Europeiska unionen, som har så, där politikerna har sånt dåligt immunförsvar att alla blir sjuka. Det är ju jättetråkigt. Vi måste ju ordna något stöd. Men alltså, det är helt... Ja. Jo, men det är också ett vis för att vad vi måste fortsätta med och fortsätta göra. Om och om igen. Mm. Tycker de det är jättejobbigt sen när de möter mig i Bryssel. Det är bara, you got sick. How is your mother now? Det är så många olika huset. Ja. Så var får du den kraften ifrån? Att bara kompromisslöst fortsätta. Jag tror jag bestämde mig för väldigt länge sedan. Jag vet inte ens när. Men det måste vara att jag var barn. Att det finns inget alternativ. Men det är ju, för mig handlar det om liv eller död. Och antingen då får jag bara lägga mig ner och själv dö på något obehagligt sätt. Eller kan jag i alla fall få stå på barrikaden under tiden. Alltså jag... Eller hur? Ja, nej, jag fattar. Det finns inget alternativ. Det finns inget alternativ. Nej. Vi kan inte bara sluta. Och, alltså vad skulle hända då om man bara, nej men nu ger jag upp det här. Ja. De beräknar att vi kommer börja gå och kvart och ut. Mm. Nej. Mm. Ja. Så står man och trevliga för du ska stå där länge. Men ska vi vara där klockan ett eller något? Så ingen mat fram till klockan fem alltså. Det här är... Alltså, skrattar ni inte för mig? Det är det som är maten. Men då blir jag så här... Det gör mig... Det var faktiskt det jag tänkte på maten. Blunda. Mm. Så. Och så sprid lite med den. Gud, och du har ditt... Alltså det är riktigt sånt Kim Kardashian-leende. För mig är själva paraden... Den strålkastare som gör att vi får ett ljus på oss i vilket vi kan lyfta alla de frågorna som vi tycker är viktiga. Så paraden är pur lust, glädje, bara eufori. Mm. Och i den här när alla tittar på det och vill vara en del av det, då är vi så här, hej bra, ska vi prata om de här sakerna nu?